Så en liten introduktion till entropi. Vad vi inte gör på den här kursen är att lösa värmeledningsekvationen. Det skulle vara termodynamik. Vi gör snarare termostatik. Vi behandlar jämviktstillstånd som inte ändras i tiden förrän vi ändrar yttre omständigheter som tryck och volym. Till exempel, tar vi en stålkula och låter den rulla i en skål, där det till exempel i boken, så efter ett tag så står den stilla i mitten. Värmen avges till omgivningen, till exempel luft. Tänk dig gärna, vi definierar vårt system tydligare den här kursen vi gör på mekaniken. På mekaniken frilar vi till exempel kulan. Men nu ser vi att systemet kan också inkludera gasen, alltså luften, i rummet. Och en övning är, fundera snabbt på, är energin bevarad i den här processen? Och blir det verkligen så att luften ökar i temperatur? Tänk efter. Ja, den ökar i temperatur. Men om vi skulle ta den värmen och tillföra tillbaka den. Säga, om vi tar en kula som står stilla och vi värmer lite igen, luften här kring. Varför börjar inte kulan att rulla upp ur skålen igen? Enligt energiprincipen, energins bevarande skulle tillåta det. Har vi förlorat 10 joule så kan vi tillföra 10 joule och det skulle räcka för att få upp den här kulan. Eller hur många joule det nu är. Samma sätt, driver vi ström genom en resistor så utvecklas värme, men tillför vi värme så börjar strömmen inte gå igen. Ingenting konstigt. Ta den här apparaten igen, tillför vi värme till vattnet här så börjar inte plötsligt den här vikten och lyftas av axeln som roterar. Det här ska inte vara något konstigt. Energi kan omvandlas mellan olika former, men tydligen finns det någon naturlig processriktning som du vet hur den funkar. Så det gäller bara att koppla ihop den här vardagserfarenheten med det vi ska prata om på den här kursen. Och det sammanfattar med termodynamikens andra huvudsats. Som vi kommer att se senare betyder den bara att entropin i ett isolerat system inte kan minska. Man ska försöka förstå vad det betyder, och det betyder att det finns en processriktning i naturen. Så har vi varmt kaffe i gläntan så tenderar värmen att gå ut i gläntan. Ett sätt att säga på som inte är så bra men som har viss poäng är att energiformer har olika kvalitet. Värme är sämst. Omvandling sker till minskande kvalitet, säger andra huvudsatsen. Det vill säga, börjar vi med varmt kaffe så kommer den upphettade kaffet här att överföras till värme i omgivningen och kvaliteten går ner. Hur som helst, det är en tidsriktning som mekaniken inte säger något om. Newtons lagar spelar ingen roll om någonting studsar från vänster till höger eller höger till vänster eller vilken ordning. De är reversibla. Men det här med energikvalitet är inte alltid så hjälpsamt. För om vi bara definierar det som det som minskar så kan vi inte säga någonting riktigt nytt om. Vi kan ge olika kriterier för saker. Vi kan ha tabeller på mycket kvalitet den och den energin har. Men vi får inte någon ny tillståndsfunktion. Vi får en ny egenskap som vi kan beskriva ett system med. Det man brukar kalla exergi, som vi inte ska prata så mycket om, som är kapitel 8. Det är inte en ny egenskap på samma sätt som entropi är. Så det nya konceptet kommer vi att jobba mer med. När man tänker på partiklar så förstår man ofta bäst vad entropi är. Man kan förstås räkna på det utan att förstå vad det är. Men det är inte riktigt förenligt med det som vi gör på den här kursen att man bara tänker på det på det sättet. Utan vi försöker tänka på det lite grann på olika sätt. Och det är alltså statistiskt hemligt betyder tänk på partiklarna. Så tar vi uttrycket i kursboken, ekvation 733, så har vi entropin som skiljer sig mellan tillstånd 1 och tillstånd 2. Ges av den här relativt enkla formen att vi har logaritmer av temperaturskillnaden. Alltså logaritm temperatur andra tillståndet minus logaritm temperatur första tillståndet. Gånger värmekapaciteten plus någon logaritm som gör med volymen. Från det här ska man kunna definiera en tillståndsfunktion S som ser ut så här. Det här skulle vara en slags absolut entropi. Men för att ha en absolut entropi så måste man definiera ett referenstillstånd. Med andra ord, stoppar jag in här vad temperaturvolym är så får jag någon entropi för det här är kända konstanter. Men är den entropin någon slags egenskap hos det här systemet? Svaret är ja, den är en egenskap men man kan plussa en konstant till det här. Så det är egentligen bara skillnaden som är meningsfull om man inte har en absolut entropi. Det här är en slags relativ entropi. Men termodynamikens tredje huvudsats säger alltså att det finns absolut entropi. Man måste bara försöka förstå vad det är i så fall. Enligt Maxwells relationer som vi sa tidigare så kan man faktiskt indirekt mäta entropi. Entropi är inte direkt mätbart, det finns ingen entropimätare. Men mäter vi volymsändring när vi ändrar temperaturen vid konstant tryck så ger det en entropiändring.
Det vill säga bara en viss, vi definierar entropin i ett visst referenstillstånd till att vara till exempel 0 eller 10 eller vad som helst. Så kan vi räkna ut hur entropin ändras från den sån här formen. Och då kan man säga att i princip går alltså entropi att mäta, även om det inte är direkt mätbart. Så kan vi göra en tabell över det. Men vad är det egentligen? Följer det från en princip? Tydligen inte från Newtons lagar. Och vad har entropi att göra med jämvikt? Vi kommer att säga att ökande entropi, system drivs mot maximal entropi, motsvarar termisk jämvikt. Så det finns en nära koppling mellan idén med entropi och till exempel termisk jämvikt. Men för att förstå lite grann, vi kommer att prata om partiklar, så pratar man om sannolikheten att vissa partiklar ska ha fördelad energi på ett visst sätt. Så vi börjar med fördelning av sannolikhet hos ett par tärningar. Har du två tärningar, så chansen att få summan 2 är en 36-del. En sjättedel att få en etta, gånger en sjättedel att få en etta, blir en 36-del. Att få summan 3 kan man få på två sätt, så den sannolikheten är 2 36-delar. Det här är grundläggande matte. Men för oss betyder det att flera mikrotillstånd som kommer motsvara vad partiklarna gör i ett system ger samma makrotillstånd, det vill säga volym och tryck eller så. Och i det här fallet så är det alltså att de här två möjliga mikrotillstånden ger samma summa, därför blir det högre sannolikhet att få den summan än att få till exempel 2. Man kan fortsätta argumentet på samma sätt. Det finns 3 sätt att få summan 4, därför har den sannolikhet 3 36-delar. Den som har högst sannolikhet är summan 7, som är medelvärdet. Medelvärdet räknar man ut med den här formeln, vi ska prata lite mer om det. Stoppar man in de här värdena i tabellen här i den här formeln så får man 7, som också råkar vara största sannolikheten. Så största sannolikheten av alla summorna här är 7. Den har 6 36-delars chans att inträffa. Medan till exempel att få 2 hade alltså 1 36-del mindre chans. Tar man fler tärningar, så den här gröna grafen här, så det som jag hade alldeles nyss här, den här lite bredare versionen av samma graf, den här gröna. Men tar vi 3 tärningar får vi den blå, tar vi 4 tärningar får vi den svarta och så vidare. Och relativa bredden, hur bred den här är relativt medelvärdet, går mot noll när man tar fler och fler tärningar. Det vill säga, har vi många, många tärningar, så är det mer osannolikt att man är här längst ut. Till exempel, har vi 4 tärningar, kan man har man väldigt liten sannolikhet att få till exempel väldigt lågt eller väldigt högt värde på summan. Och det var egentligen Boltzmann som kopplade ihop det här med entropi. Där står i Copernicus i kapitel 2. Att har vi antalet tillstånd i ett visst system, som är omega, så tar vi logaritmen av det, gånger med Boltzmanns konstant, så får vi entropin. En ganska kompakt form, men vad betyder det egentligen? Ta ett exempel. Har vi ett system som har konstant energi, så kallas det mikrokanoniska ensemblen. Det beskriver ett isolerat system, men vi kan ha flera delsystem, till exempel 2. Så det är 2 system A och B, som får utbyta värme via en värmeledande vägg. Att utbyta värme här betyder att vi har NA partiklar här, NB partiklar här. Men det här systemet har energi A, det är alltså systemet energi B. Men total energin är konstant, det är tvång. Den här formen får man från att TDS är värmetillförseln. Så då kan vi lösa ut 1 genom T, så får vi DSDE. Det här var alltså Boltzmanns formel. Så vi tar ett exempel för att det ska bli lite konkret. Så har vi 10 stycken energibitar, det vill säga energiuttryck i någon grundenergi, som för partiklar kan vara någon millielektronvolt. Men inte så noga vad det är exakt, utan säg att vi har 10 energibitar. Så har vi 3 partiklar här, 4 här. Hur kan de dela upp sin energi? Ja, all kan gå till system A. Alla 10 bitarna som vi hade först ger vi till system A. Det är ett sätt att fördela energin på. Ett annat sätt vore att dela upp dem på ett annat sätt. Så vi har fortfarande alla här, men vi delar upp dem lite olika mellan partiklarna. Och vi kan räkna ut från kombinatorik. Så ta den här formeln bara som given. Att dela ut energin på de här partiklarna får man från en sån här formel. Och det finns 66 sätt att dela ut 10 bitar till 3 partiklar. Som sagt, är du inte med på formeln, så stoppa bara in i den och se att det blir 66 sätt att dela ut så här mycket. Då blir det, vi skriver in 66 här. Sätt att dela ut 10 stycken bitar på 3 partiklar. Medan vi får bara 0 kvar på andra sidan. Vi får 0 här. Så det finns bara ett sätt att göra det för system B. Så total antalet sätt blir 66 gånger 1 blir 66. Ska man fortsätta göra så här för varje möjliga kombination av energi, så ger vi 9 bitar till A.
Och en bit blir det kvar att ge till B. Eftersom det var fyra partiklar i B så finns det fyra sätt att göra det på. En bit. Och gör vi samma formen här. Stoppa in i den här formen att du har 9 bitar. Visa att för 3 partiklar så får du 55 möjliga kombinationer. 55 gånger 4 är 220. Så det blir 220 möjliga kombinationer att få fördelningen 9-1. Ska man fortsätta så där. Det blir totalt 8008 möjliga kombinationer. Och den mest sannolika är 4 till A och 6 bitar till B. Tänk dig att det här systemet får hoppa fram och tillbaka mellan hur man har fördelat energierna. Men om vi hoppar lika länge mellan varje hopp, så när det som är mest sannolikt kommer tillstånd kommer att vara mest tid i det. Här är ett exempel. Vi har energifördelningen så här. 4 bitar här. 6 bitar här om vi fördelar så här mellan partiklarna. Sen kan du flytta sig mellan partiklarna i varje delsystem. Eller så kan du hoppa partiklar mellan de två olika systemen. Ursäkta, det hoppar inte partiklar. Det hoppar energibitar mellan systemen. Men det är ganska osannolikt att alla energibitar skulle ha lett sig genom vägen så att de alla hamnade på den sidan. Gör man en graf av den här tabellen som vi gjorde tidigare, den här grafen, ser vi att den som är i mitten här var mest sannolik. Om vi skulle rita energin i A-systemet som en funktion av tiden skulle vi se att det hoppade, men att det kommer oftast att vara i det här systemet, i den här fördelningen av energibitar. Så man kan säga att entropi handlar om vilket system, vilket tillstånd i ett visst system är mest sannolikt. Enligt Maxwell har max entropi har vi bara statistisk sannolikhet. Det vill säga, det är klart mest sannolikt att termodynamikens andra huvudsats gäller att entropin blir maximal i ett system. Och det är inte riktigt en ny naturlag utan bara ett påstående sannolikhet. Så hur sannolikt någonting är, om alla tillstånd är lika sannolika, så är det antalet mikrotillstånd givet ett makrotillstånd som ger entropin. Entropin representerar alltså ovisshet om vad systemet är i för mikrotillstånd. Oordning, som man ibland säger, är ett sämre beskrivning av samma sak. För vad är i så fall ordning? Är ett glas med krossad is, är det mer ordnat än ett glas vatten? Och här är ett exempel från en tenta. Så inte säga det, så pausa och läs det och tänk igenom det, begrunda det. Vi ska prata mer om det. Nu lite tillämpning. Så entropi tillämpar till exempel informationsteori som började med Shannon på 40-talet. Att har man visst många bitar i ett binärt tal så kan man räkna ut entropin i det här talet. Det står till exempel på Wikipedia under Data Compression Method så har du entropityp av kompression. Så det är ett vanligt koncept i informationsteori att prata om entropi i en kompression. Och det är just med att göra hur mycket information eller som man är oviss, hur mycket information som systemet eventuellt skulle kunna tänkas inte känna till. Här är en lista på frågor, saker som står i kompendiet. Så passa gärna och titta på den här. Så får du en översikt av olika frågor vi diskuterar. För att sammanfatta om entropi. Flera mikrotillstånd, till exempel vi har en partikel här och en partikel här. Eller en partikel här och en partikel här. Kan ge samma makrotillstånd. Ju fler mikrotillstånd som är samma makrotillstånd, desto högre sannolikhet har det makrotillståndet. Relativ bredd går mot noll har du många tärningar, så många partiklar, vilket du oftast har. Så det är väldigt visst, det är väldigt liten ovisshet om vilket tillstånd vi är i. Och sannolikhet är egentligen brist på information om detaljer. Om du frågar bara om summan hos två tärningar, så vet du inte, om du vet att summan är 7, så vet du inte så mycket om exakt hur de låg, för att det finns 6 olika kombinationer som summan kan bli 7. Återigen, processriktning. Tillför vi värme så rullar kulan inte upp i skålen. Hur ser vi det från partikelmodellen? Äntligen. Har vi en energibit hos varje partikel i gasen, så måste kulan i så fall få massa energibitar. För en energibit är inte så mycket. Hur mycket är det? Ja, enligt formeln här som vi pratade om, så är det ungefär 3,6 kilojoule i hela det systemet. Så har vi till exempel 24 liter idealgas. En mol har vi så här mycket partiklar. Det blir så här mycket joule per partikel. Det är storleksordningen någon millielektronvolt. Om vi säger att det är en energibit, hur sannolikt är det då att kulan fick så många gånger mer? Ja, hur många gånger mer? Kulan har så här mycket potentiell energi när det står här uppe, om vi antar några rimliga värden. Det betyder att den skulle få 10 på 19 energibitar, medan varje partikel i luften skulle bara få en.
Men om vi bara räknar kulan som en partikel så är det väldigt osannolikt att de skulle få en var och den här skulle helt orättvist få 10 upphöjt till 19. Det är komplicerat att räkna ut exakt hur utifrån modellen som vi pratade om tidigare, för det är väldigt stora tal. Men i principiellt går det absolut att räkna ut. Och vi kan utan att räkna ut någonting gissa att det är osannolikt att alla energibitar skulle hamna i kulan. Det här låter väldigt abstrakt, men det här är väldigt konkret när man börjar tillämpa det i till exempel elteknik. Gå gärna till den här sajten. Slå upp där det står om transistorer. Konduktiviteten hos en transistor beror på hur mycket energi man har tillgängligt jämfört med den termiska energin Kb gånger T. Så då får man något som kallas för diodekvationen som innehåller en så kallad termisk spänning som ges av elektriska laddningen gånger Vt är Kb gånger T. Så utan att räkna från det jag sagt tidigare, hur stor tror du termiska spänningen är utifrån tidigare uppskattning om energibit hos en partikel? Och kontentan av det här, man kan mäta Boltzmanns konstant i elteknik. Så trots att den har så liten värde i SI-enheter är det någonting man kan mäta väldigt konkret genom att titta på till exempel dioder. Ett problem här är att det inte är tillfredsställande att bara ha konstant energi som vi hade i exemplet med de två delsystemen. Då är det bara ett tillstånd här som var mest sannolikt är det som är termisk jämvikt. De andra är inte termisk jämvikt. Det är mer intressant att säga att vi har en succession av termiska jämvikter. Och tillståndsegenskaperna ska vi ha som funktioner av den här temperaturen. Då blir allmänna gasslagen ett specialfall. Det ska vi prata mer om sen. Så bara för att sammanfatta att det finns två olika sätt att prata om statistisk termodynamik. Och ena är konstant energi och andra är konstant temperatur. Clausius, den här butterherrn, införde entropi 1865 i den här texten. Han införde ordet entropi så att det låter lite grann som energi, inte för att förvirra er bara. Värme Q är inte en tillståndsfunktion. För värmekapacitet översatte vi värmetillförsel till ändringar i U och H för systemet. Men entropi kan beskriva själva värmetillförseln som ändring i systemets tillstånd. Det här är alltså en väldigt central ekvation här. Man kan säga att redan Clausius införde den här idén att värmeändring, istället för att prata om värmeändring pratar vi om entropiändring. Och det är verkligen en tillståndsegenskap. Och sist jag vill säga bara att vi kommer tyvärr inte in att prata om det här så mycket på kursen. Men det står lite i kursboken om, och det finns ett exempel i en senare kapitel för er som är nyfikna om förbränning. Hur man pratar om fri energi. Fri energi är en tillståndsfunktion som uttrycker hur mycket arbete man kan få ut ur ett, i det här fallet, slutet system vid konstant temperatur. Och Helmholtz fri energi, A är lika med U minus TS, eller F, brukar det kallas i fysik. Hur som helst, den fria energin säger att har du visst mycket inre energi i ett system, till exempel de här 91 megajoulen i den här ballongen vi pratade om förut, så måste du dra av visst mycket temperatur gånger visst mycket entropi, och bara så mycket arbete kan du få ut. Det vill säga, entropi ger någon information om begränsningen i hur mycket arbete vi kan få ut i system. Har vi mycket entropi så är det svårare att få ut effektivt arbete i systemet. Och det här är väldigt relevant för tillämpningen då förstås. Att vi vill ha ut arbete från en viss inre energi, till exempel hos en gas i en kraftprocess. Och det här ger en slags, termodynamikens analog ger en begränsning till hur mycket arbete man kan få ut givetvis mycket inre energi. Och nästa video handlar om nästan idealgas.